och även Alan Assad till exempel. Och det är ju startspelare det. Nu kommer matchens första varning. Här är Henriksson. Ja, skottet utifrån och så kommer Henriksson igen! Och det är mål för Gajs! Bengberg tar hjälp av Lundgren där. Passningen in mot Kryger. Kryger vidare till Henriksson. Kvitterar 2-2. Vi är ju starka här hemma. Obesegrade än så länge och bara ett enda poängtapp. Det kom senast alltså i torsdags efter 1-0-matchen. Och nu får man försvara mot Henriksson som hittar fram mot Friday. Men Friday. Han gör det där bra, Friday! Och han inblandar i riktigt när Gais tar ledningen. Axel Henriksson. Det är bra. Här kommer 3-1 målet. Lindberg igen. Snett in och bakåt. Här är ett jätteläge och det är mål igen för Gais. Minsan. Gais har gjort 3 mål. Nu ska vi se hur hörnan är. Den är högre, den är bättre. Den tar i ryggen och här är en jättefin räddning och där är mål. På andra situationen så håller Henriksson sig framme. När returen börjar... Söker in i straffområdet, då är det många Åtvidabergsspelare som har hunnit hem. Men här kommer skott, oj vilket skott sen! I ribban från Henriksson.